Så har andjakten 2023 börjat. Först gäller att veta var änderna är. I år har regnet skapat översvämmade åkrar med spannmål. Det är där jag har satt mig. Problemet är att änderna kommer inflygande när det knappast finns något ljus. Jag får skjuta änder mot den ljusa himlen, det enda ställe där änderna kan ses. Stänga bort. Så, så. Jag är duktig, Misty. Ja, då kommer jag vara duktig. Åh, vad duktig du är. Ja, utanpå. Ja, utanpå. Vad duktig du är, kom då, ja, duktig Misty, ja, vad duktig du är, vad duktig hund du är, och Lucy.